Tack, herr rektor, excellenser, nya doktorer och nyinstallerade professorer, ärade gäster. Det har fallit på min lott att få tacka för denna kväll och för det mat och det vin och det trevliga sällskap som vi har haft här. Men jag vill naturligtvis börja med att gratulera alla nyblivna doktorer och även alla pristagare, nyinstallerade professorer, hedersdoktorer och jubeldoktorer. Jag vet att det är många års hårt arbete som ligger bakom att ni nu får sitta här och fira denna kväll. Och det är ni verkligen värda. Och jag lovar, trots att jag är politiker, att jag inte ska bli allt för långrandig i mitt tacktal. Men jag vill ändå passa på att även tala lite om det som ligger framför oss. Framför er som forskare och framför mig som politiker. Och som har sagts många gånger här under kvällen och eftermiddagen så vet vi inte allt som ligger framför oss. Men vi kan nog ana en del. Och det är det som gör forskningen så otroligt viktigt. För med er hjälp så kommer vi att veta allt mer eftersom. Och vi kommer också bättre kunna möta de utmaningar som vi har med hjälp av er kunskap och er forskning. Och vi har många utmaningar framför oss. Utmaningar som ibland kan kännas överväldigande. Det är klimathot. Det är miljö som ska förbättras. Det är ökade ekonomiska klyftor, både här och globalt. Det är en åldrande befolkning med nya hälsoutmaningar. Och det är en urbanisering som sker i allt snabbare takt. Men jag är helt övertygad om att det här är utmaningar som vi kommer att klara. Och jag och många med mig ser med tillförsikt på framtiden. För vi vet att med mer kunskap och med mer forskning så kan vi också lösa många av de utmaningar som vi står inför. Och därför så är forskningen hoppet. Hoppet om en bättre framtid. Men det kräver också att sådana som jag och alla andra som har makt att fatta beslut, rektorer till exempel, men även forskningsinstitut och andra forskningsfinansiärer, att vi vågar fatta långsiktiga beslut som är naturligtvis baserade på de värderingar vi bär men också de visioner vi har, men också baserade på kunskap och framförallt baserade på stor tillit. Beslut som naturligtvis pekar ut en riktning men som inte i detalj bestämmer vad som ska göras eller vad som ska upptäckas eller vad som ska utvecklas. För det ansvaret, det måste ligga på er. Jag är precis som den här draken. Jag vet inte vad som är nästa stora upptäckt. Jag vet inte heller vad som är nästa uppfinning eller nya kunskap eller innovation. Och det vet inte ni heller. Inte riktigt än i alla fall. Men med rätt förutsättningar så kan ni vara de som hittar det om några eller väldigt många år. Och att ge forskningen långsiktiga men också fria förutsättningar, det är det som är politikens uppgift. Men det handlar också om att ge fler chansen eller möjligheten att få komma till högre utbildning eller få ägna sig åt forskning. Och fler att få nå de allra högsta utnämningarna och delta i det här viktiga arbetet. Breddad och jämställd rekrytering till högre utbildning och forskning. Det handlar inte bara om demokratiska rättigheter och att alla ska ha tillträde till högre utbildning oavsett bakgrund eller kön. För det handlar också om stark konkurrens och att vi inte ska missa de allra skarpaste talangerna på grund av deras bakgrund eller deras kön. Jag vet att KTH jobbar hårt med dessa frågor och vi från regeringen kommer att följa det noga. Och jag känner även här en stor tillförsikt inför framtiden och tror att ni kommer att lyckas även med detta. Och något som KTH verkligen har lyckats med så är det hela tiden att sträva mot att både konkurrera men också samverka med de allra bästa. KTH är en av Sveriges absolut bästa högskolor och
som ni har hört ikväll, den mest excellenta när det gäller teknisk högskola. Men det står sig också väldigt väl i internationell konkurrens. Inte minst när det gäller startups och patent så är KTH i klass med de allra bästa amerikanska universiteten om man ser relativt sin omsättning. Och det är bra för framtiden. Det är bra för svensk näringsliv, men det är också bra för svensk samhälle. Så långsiktighet, breddad rekrytering och jämställdhet, excellens och innovation, det är framgångs- och framtidsreceptet. Men då kommer vi då till middagen. Hur gick det med det receptet? Blev det en riktig framgångsrecept? Klarade man den här rätta mixen? Ja, långsiktigheten vet jag faktiskt inte riktigt hur det var. En del tyckte nog att middagen gick alldeles för fort, medan andra tänkte att börjar inte dansen snart. Men jag vill ändå säga att det var excellent och en viss innovation kunde jag också upptäcka. Och en middag som också klarar den rätta mixen av människor, både kvinnor och män och från olika bakgrund, blir också de absolut trevligaste. Och det klarade KTH med bravur denna kväll. Så tack och skål!